Allting handlar inte om pengar, även om det är jätteviktigt. Och det är det som vi vill lyfta fram, att kommunerna faktiskt har olika ambitioner när det gäller skolan. Och det tycker inte vi är okej. Det är ännu en skolkommunsranking, men enligt Lärarnas riksförbund mest för att påvisa det orimliga med topplistor just när det gäller skolkvalitet. I topp hamnar Bengtsfors i Dalsland som visserligen står inför nedskärningar i skolan, men som enligt rapporten lyckas allra bäst med bland annat lärarbehörighet och elevresultat utifrån sina förutsättningar. I botten hamnar Ånge, Hallsberg och Säters kommuner, men det är skillnaderna i sig som får underkänt av facket. Vi ser idag att kunskapsresultaten har börjat gå uppåt. Det är positivt för svensk skola. Men det som fortsätter att försämras, det är likvärdigheten. Det blir alltså större och större skillnad i elevernas möjligheter att klara skolan. Och det här är inte okej. Det här blir till slut ett demokratiproblem. Och det är inte ett kommunproblem, utan det är ett nationellt problem.